När du har köpt grillen och så har du glömt fisken, köttet, grönsakerna, gasen och inga gäster. Varför blir det så? Varför köper man in massa IT-system och faktiskt inte använder dem? Så något som är väldigt vanligt när man köper in de här olika IT-systemen, det är att man kommer aldrig kunna använda dem fullt ut till det de är tänkta för. Eller man använder det minimalt. Så ett exempel är då man köper in ett avancerat marknadsföringssystem och använder bara delar av det. Så varför blir det så här, Helena? Jo, men jag tror att ofta så ser man ju så här att ofta blir ju ett IT-system silver bullet. Man har något slags problem eller något som inte riktigt funkar. Och om vi bara köper in det här PIM-et, DAM-et, CMS-et, e-handeln, whatever. Om vi bara köper in det här systemet, då kommer våra problem att lösa sig. Och det är en väldigt behaglig tanke att tänka att man kan lösa problem på det sättet. Men ofta glömmer man ju, till exempel, så det är ofta man glömmer, alltså, men vem ska jobba med detta då? Ja, men om vi nu har köpt in det här i systemet för att skicka ut e-mailutskick, vem ska författa de e-mailen? Om vi nu har köpt in ett PIM-system, vem är det som ska sitta och skapa produktdatan? För det där är ingenting som någon liksom gör på lunchrasten. Det där är det är ju helt enkelt skrå att skapa produktcontent eller skapa e-mailutskick. Så ofta så är ju min uppfattning att man köper in någonting, men man glömmer vem ska jobba i det? Vem har tid för detta? Vem har rätt profil för detta? Och då spelar det ingen roll om du har ett jättefancy PIM-system. Om du inte liksom har någon som författar PIM-data och tar bilder så spelar det ingen roll. Nej, precis. Så det är en annan sak som jag tänkte på där också, som man glömmer, det är ju att hur mäter man success på det här när man tar in det här nya marknadsföringssystemet och i bästa fall har någon som ska ansvara för det eller inte. Hur mäter man att det här faktiskt blir bra? Är det på ökad försäljning eller finns det några KPI internt på hur många kunder som läser mejlen och skickar? Det är också något som man missar. Så man skaffar ett system utan att faktiskt kunna ha satt upp vad är en framgångsfaktor i det. Så man köper och så kör man och sen vet man egentligen inte om det blir bättre eller sämre, utan det blir bara mer rörigt. Men vem är det som ska jobba i de här? Vem är det som är utsedd som ansvarig i en lämplig organisation? Om vi nu har det här marknadsföringsverktyget för att skicka ut e-mail, då kanske vi måste ha en process som säger att varannan vecka ska vi skicka ut detta och det här är processen för att författa. Den här personen ska reviewa det. Och det här är väldigt klassiskt, man glömmer vem som ska göra det och liksom hur passar detta in i någon slags process. Jag menar, antalet gånger man har byggt IT-system eller installerat IT-system och sen var det så här, ja men det fanns ingen process för att någon skulle göra det, så det är ingen som har gjort det på 10 år. Det händer ju ganska ofta. Och ett exempel, till exempel, jag var hos en kund där vi gjorde en e-handel och det var väldigt e-handelsfokuserat, inte så mycket CMS-fokuserat. Och då fick vi väldigt mycket, plattformsleverantören var väldigt arg då att vi inte hade gjort in mycket CMS-slottar. Det skulle vara mycket mer CMS-slottar. Och vi fick stor backning och vi la in CMS-slottar överallt då, så man skulle kunna jobba med content. Pratat med den kunden några år senare, de har ju fortfarande kvar samma banners på startsidan som de hade när de gick live. Så att allt det här jobbet vi gjorde för CMS, det var ingen som skulle jobba med det och det var ingen som hade utbildning i det. Så återigen har man lagt jättemycket IT-utveckling för någon som inte används. Har du något exempel? Nu har jag bjudit själv. Jag tänkte, det finns ju en gyllene triangel inom det här med IT-projekt också. Ett är ju technology, alltså systemet, tekniken. Det andra är ju people och tredje är process. Och får man inte ihop alla de här tre så kommer det köra i diket. Och tekniken är ju egentligen lättare. Det kan man ju köpa. Man kan köpa ett projektsystem och sådär. Men sen precis som du säger du har en projektplan, men har du en people-plan? Hur ska du liksom bemanna upp där? Vem ska göra vad? Och framförallt har du en process hur det ska styras. Men vi springer ju på exempel som är, alltså verkligheten är otroligt spännande och man springer på saker då som man har jobbat 20 år, så man blir överraskad varje nytt projekt man går in i vad folk kan hitta på. Och det finns ju exempel på företag som man har ett bra ERP, men man har en instans av samma ERP lite längre i samma företag som gör andra saker och har liksom delat upp det. Vi har kunder som har två e-handelssystem. Alltså två e-handelssystem, två versioner av samma, för man hade något arv i den gamla och så vidare. Så bygger man vidare på det här. Så att det finns liksom ingen gräns för hur man kan komplicera saker i onödan, för man egentligen inte reder ut de här tre sakerna. Och det är ju en framgångsfaktor att faktiskt försöka reducera komplexiteten, att få det här så enkelt att förstå, enkelt att drifta och förvalta och enkelt att använda som möjligt. Så att, har du några takeaways från den här diskussionen, Helena? Något som vi ska ta med oss? Ja, men jag tycker du redan har börjat summera det, men det är ju just den gyllene triangeln som du pratar om, att man ska ha takeaway är, om du köper in ett system så måste du veta vem och vad är processen? Vem ska göra detta? Vem ska författa det? Vem ska driva detta? Och hur sätter vi in det i vår process? Så IT-lösning, people och process tillsammans. Precis, och sen då oavsett vad dina säljare och de här lovar, så det finns inga silver bullets. Det finns ingenting som löser allt, utan det kommer handla om vad är
vad är minst dåligt eller vad är näst bäst för dig, utan du kommer få leva med omständigheter som inte är helt perfekta. Även om du bygger grejer själv så kommer det vara saker du får börja avkalla på. Det är ju få system som bara att systemet löser problemet. Om systemet löser problemet så finns det för att det är någon som jobbar med det och det finns någon process. Det finns ingen solskuldet i systemet i sig. Nej, och det är precis som vilket verktyg som helst, att verktyget i sig har inget värde. Du måste ju ha personal, du måste ju ha en process. Tänk på det, att det är de tre, den gyllene triangeln där. Gyllene triangeln. Hej, det är jag som är Niklas. Och det är jag som är Helena. Och vi släpper varannan torsdag nya filmer om B2B-inhandel här på LinkedIn, som är våran favoritämne att prata om. Precis, och vi ser gärna att du gillar och kommenterar om du ser en film som du gillar, för det hjälper oss oerhört mycket att veta vad vi ska prata om och vad vi ska utreda. Och det är självklart kul att få feedback på det vi gör. Gillar du de här filmerna så har vi samlat alla våra andra filmer på YouTube som ett repository, så där kan du se tidigare klipp om B2B-handel. Vi lägger en länk till YouTube i kommentarerna.